Hej och välkomna till Assassin's Creed Black Flag, och det är jag som är Killeboy. Och idag hade jag tänkt att köra ett avsnitt, och vi börjar från början. Från hela spelet. Jag hade tänkt att köra ett avsnitt nu. Okej, okay. Ska vi se här, nu ska vi skjuta mot några skepp. Ska se vart de är. Ingen skepp i sikte, där nu kommer det lite skepp. Okej, okay, vi måste skjuta ner det där skeppet. Jag fick nästan ner två stycken. Men vi klarar det. Bra, jag fick en till ner alltså. Yes. Bra. Nu ska vi ta... Wow, det där stora skeppet, det får vi ta sen. Ja, vi tar honom först. Okej, vi vänder fort här. Det går lite sakta att vända här för att... Ja, nu... Jaha, så du vill kriga. Nu vill den där personen kriga. Okej, nu har han gått över gränsen här. Nu får han sjunka till botten. Eller de sjunker till botten. Det är flera. Ja. Nej, det var meningen att det här andra saken som blev liten träff. Det var meningen att det skulle bli stor träff. Och sen hade han den sjunkit ner. Den här kommer jag säkert. Okej, nu lite kvar. Där sjunker han. Bra, nu. Vi klarar det. Det är bra. Jävlar, det brinner i vårt skepp. Och han räddade oss från Assassin. Och där är Connor som har den där dräkten. Om ni inte vet vad han är från trean. Så om ni har kört här så vet ni att han är från trean. Den här snubben som typ springs med själva gubbarbarnskablinen. Ja, nu håller de på att prata här om hur det gick på hans resa. Han ska typ resa igen. I want food that don't make me sick. I want walls that hold back the wind. I want a decent life. How long would you be gone if you find the city? A year, I reckon. 2 months. All right. No more than 2. Promise me. Ja, nu ska han åka iväg till ett nytt äventyr, antagligen. Nu vaknar han upp från sin dröm där som han hade. Jag fattar inte att han dog inte. Han kanske såg i ljuset men fick tillbaka andan. Jag tror att han drömde om vad han gjorde om det som en tidigare. Så vaknade han upp och sen då tvingade han sig upp. Så nu ska vi till land. Som ni ser, båda skepparna är förstörda. Alltså, vi ska nå den här land. Det regnar. Ja, nu är vi snart i land. Ja, hur kan det sluta regna när det regnade där? Ja, det blir väl så. Så att jag kunde skippa, men jag tror att jag väntar med skippningen. Jag tror inte att jag vill skippa det här. För er skull alltså.
be good for you as well. Havana, I must get to Havana. Well, I'll just build another ship, beloved. I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best? 100 sous. Jaha. Nu har de en liten relation här. Ja, det är lite otacksamt tycker jag. Han försökte hjälpa honom. Då börjar han sitta vapen mot honom. Jävla fegis. Spring iväg från mig. Ja, men kom nu så ska vi hitta den där lönnmördaren. Come on, mate. We're off to a bad start. Ja, jag tror att han sa, kom igen nu. Kom igen, kompis. Vi fick en dålig start. Mate betyder kompis, va? Ja, det är det. It's 100 leagues or more to Havana. Will you walk that distance? Ja, nu ska vi klättra upp på det där tornet du som bakom trädet, där ska vi. Och sen ska vi typ kolla runt hela ön och vart han är någonstans. Och tydligen så hittar gubben Connor, som han heter. Alltså man är trean som vi letar efter. Upp då, gubbe. Han är inte kvar fast jag bara han åker upp. Jag ställer för att åka ner. Där. Då går vi upp hit. Vi ska upp till den där toppen där, känner du där? Vi har åkt, ja, Örnen vågar inte vara. Jag kom. Örnsyn. Okej, nu hoppar vi ner här i den här höt, eller vad? Där har vi han. Wow, det såg ut som att jag var dubbel, för det såg ut så faktiskt. Jag är inte rädd för att du ska döda mig. Men jag har inte fått dräkten än, det kommer typ senare i spelet. Just, jag tror att jag tar den här vägen. Jag gissar på att jag ska hit. Ja, det ska jag. Jag tror det i alla fall. Okej. Okay. Jag behöver inte gå runt. Vänta. Jag kollar vad det finns här först innan jag går dit. Jag förstår inte varför jag tänkte på det tidigare. Jag tror att det här är en genväg. Jag låter mig bara hosta lite för. Okej, men nu måste vi... Jaha. Han fattar inte. Han vill inte ha någonting med oss att göra, tror jag. Ja, bra där. Där har vi någon som kan greppa det. Det är bra. Det var dåligt om man inte kunde greppa den där. Det kunde han. Ja, en till har en syn för att se vart han är. Men vi kan inte se vart han är, men gubben kan se vart han är. Aj, vad skjuter du mig för? Okej, nu ska han dö. Nu har han tagit sista strån i höt, som jag brukar säga. Okej, nu är han död alltså. Oj. Nej, inte förlåt. Nej, nej, jag tog fel väg, fan. Första felet, men jag kör på en svår nivå. Det är svårt. Det finns en lätt nivå. Och då är det ganska lätt. Men jag tror på svåraste för er själv. Okej. Men spring då, gubbe. Han vägrar ju springa. Han vägrar ju springa den där. Men, åh, fan.
Ja, men nu dog jag för igen bara för att det hände lite någonting med datorn med inspelningen. Den blev ingenting. Kom igen, spring då. Nej. Dumma spel, så. Nu börjar springa, men... Ja, jag hatar verkligen det här spelet. Det är spelets fel. Gubben väger springa när jag vill att de ska springa. Men det här avsnittet kommer säkert sluta snart. Alltså... Okej, skit i vapnen nu. Nu springer du bara efter den där snubben. Efter Connor alltså. Nu stannar du där. Den här gången ska jag inte förlora. Nu är jag för er. Nej, heller. Den här gången ska du inte komma undan. Nu ska du dö, Connor. Okej, kolla där, kolla nu. Okej. Där dog han. Nu tar vi dräkten om han. Jaha, nu tar vi någonting som han skulle leverera till hans kompis. Det var någon grej, det var någon nyckel eller vad det var. Och någon brev. Och när jag läser om det brevet menar han, så det på sig som dig. Jag tror att den är lite blodig, jag vet inte. Det borde den vara i alla fall. Man kastar bort lönnkniven. Han kastar bort den här nightblade som den kallas. Ja, alltså, dags att hämta din belöning. Alltså, konstbelöning som man har. Kolla, där kunde man inte bara de andra. Alltså, skrid. Men förresten, den kommer ny Assassin's Creed till både Xbox 360 och Xbox One. Den, jag tänker skaffa en av dem och ska skaffa PS4 så jag kan skaffa en annan Assassin's Creed som heter Assassin's Creed Unity. Och den andra kommer jag väl skaffa också. Det kommer väl med tiden. Okej, vi glider ner här. Okej, nu ska vi smyga och attackera dem. Nej, mig tycker jag inte hitta. Håll för det. Ja. Håll på det där. Tack, håll på. Hoppas att han upptäcker mig. Alltså vilken fel person, han bara ta allt inga har, ta den där ni gillar. Jag tror att de, och sen där. Hej, jag tycker inte förlora. Ja, nu blir jag upptäckt av honom. Kom igen med bra, kom igen och ta mig. Räcker man inte igen, det kan. Okej, nu ska vi ta ut nästa. Snabbt och rykt. Jag hörde inte vad jag gjorde där. Ja, bra, han tog inte mig. Jag måste, okej, nu får jag stå till. Tills den där går bort. Så.
told him of it. Han, Noll, han kan gå igenom masken. Du, hej hej. Du såg inte vad jag gjorde. Så nu är jag dig kvar. Okej, men då ses vi nästa avsnitt. I del 2 ska jag hjälpa den där snubben som han har blivit fångad. Men gilla och prenumerera på min kanal. Hejdå!